och musik. Nu tror ju vanligt folk att på alla baser finns det barnporr och nazistpropaganda och sånt. Men så är det inte. Det är bara på ett fåtal. Men varför skulle annars killar i 13-20-årsåldern tillbringa all sin lediga tid framför datorn? Hela syftet är liksom att göra någonting som ingen annan har gjort förut. Det är som en grej. BBS står för Bulletin Board System och kan liknas vid en datoriserad brevlåda. En databas dit folk från hela världen kan ringa för att utbyta kunskap och kommunicera med andra datafantaster. De flesta kamrater jag har nu, de har jag träffat genom att man har pratat med dem och sen kommer överens om att vi träffas där eller träffas på sådana stora demoparty. Du behöver en telefon, ett modem och en dator. Och kunskap förstås, för du får ingenting gratis från basen. Du måste tillföra lika mycket material som du själv tar del av. Det kan vara bilder, spel, program och brev. Och så intron och demon förstås, som kan liknas vid rockvideos fast på data. Vissa baser kan alla ringa till, men elitbaserna är svårare att komma in i. Du måste ha referenser och klara vissa tester. Här finns piratkopior av de nya dyra programmen och spelen alldeles gratis. Den här elitdatavärlden kallas scenen. Det är, ska man säga, det är väl alla som håller på med datorer och har kontakt med varandra. På scenen finns olika grupper vars medlemmar har varierande uppgifter. Grafiker, musiker, programmerare, crackers som knäcker spelkoder är några. Det är en anonym värld. Man använder lösenord, så kallade handles. Andreas och Fredrik är med i gruppen Noise. De gör bland annat såna här demos som ska ge gruppen bra rykte på scenen. Man ska vara bäst hela tiden. Är man inte bäst så är man ingenting, för medelmått räknas inte. Det finns så många medelmåttor och du måste skapa något nytt för att vara med och konkurrera. Ett par gånger om året träffas alla datafantasterna på stora copypartys. Den där personen som du har skrivit brev till i 2 år får du träffa och säga hej till. Det är verkligen uppskattat. Alltså. I slutet av varje sån här stor konferens är en stor tävling. Det visar sig på storbildstv. Och när man sitter där då och jag har gjort något bra, då applåderar hela salen. Och det känns fruktansvärt skönt. Det är liksom belöning för många veckors slit. Sen är ju sådana där väldigt uppskattade folk som inte är så duktiga. De får träffa dem där som... Jag har ju sett i BMO, sen får de se personen i fråga. Flera timmar framför datorn varje dag. Om man träffar någon flicka så säger man inte... Jaha, vad har du för intresse? Ja. Jag håller på med datorer varje ledig stund. Jaha, du. Går tack och adjö. Nej, i BBS-världen finns tjejerna bara på skärmen. Det är väl hela det här med att tjejer inte vågar... testa och misslyckas. Micke har en egen BBS som han driver ideellt. Den är alltid öppen och mellan 50 och 100 personer ringer varje dygn. Utrustningen har han sparat ihop till och den är värd mellan 50 och 80 000 kronor. Basen heter Sadistic och enligt en rapport från Rädda Barnen finns det barnporr i den. Men det förnekar Micke. Jag har varit lite chockad av det själv, men det är väl mer det här med att basen heter Sadistic. Det verkar vara en allmän uppfattning i sådana kretsar att heter det någonting som kan ha med porr att göra, eller barnporr då, så har det med det att göra. Har du haft barnporr på basen? Nej, jag har aldrig haft barnporr. Jag har faktiskt aldrig sett någon barnporr heller. Och då har jag hållit på då i 8-9 år med det här. Men det finns andra porrbilder, olagligt kopierade ur tidningar. Scenens aktörer har sin egen rättsuppfattning. Att piratkopiera är till exempel helt okej. Det är ju om företag börjar med sånt där. Och det är helt fel. När man börjar tjäna pengar på det, då är det fel. Det är vad de flesta anser. Olaglig kopiering kanske verkar harmlöst. Men det förekommer också olaglig uppkoppling mot telenätet för att ringa gratis. Intrång i företags- och myndigheters datorsystem, så kallad hacking, och distribution av till exempel barnporr.
brott som är mycket svåra för polisen att kontrollera. Vissa BBS:er har nyligen enats om egna etiska regler, men kommer de att följas? BBS-världen är en egen grabbig värld med egen jargong och egen moral. Vi andra står utanför. Tror du att det kan bli som en krock mellan de som är inne i den här databasvärlden och vana vid den och de som är utanför? Det är redan en sån krock redan nu. För det är ganska stor skillnad med, och det, särskilt nu senare år, så är det folk som är nya, att de har väldigt svårt att komma in i det hela. Man måste verkligen sitta och hålla på väldigt länge för att förstå hela mentaliteten. Och så